Everyone. Hello, motherfucker. Let's try this. Vänta, grabbar, jag byter hörlurar snart. Jävla videon Kenny taggar mig. Oh jävla, survive the night. What the fuck? Ant. What the? Crouch. Okej. Vänta. Är det ni som är här eller? Hello, nej, jag är ensam. Hallå, nej, jag är här med er. Hallå, jag Mikael, är ensam, jag är ute vid tält. Mikael, okay, vem är du? Stå still vid tältet, vi hittar dig. Kom grabbar. Ja, jag är bredvid det här. Okej, okay, shit. Åh, det här är... Oh my god! Jag är inte ensam. Jag var helt ensam. Jag bara skita ner mig. Okay. Guys, first person. Ja, jag kör first person. Vilken jävla fin... What the fuck, Adam? Kolla din arm, det är fan en strumpa. Nej, det är en pingvinarm. Det är en strumpa! Jag satt på det själv. Okay. Oj, fan vad högt det var. Vem är det som skrattar? Vem fan är det som skrattar? Är det inte jag, Robin, i alla fall? Typ lägsta volym. Vem är det som hejar? Klicka F. What? Klicka F, så tantar ni. F? Åh, fuck it, det här är mitt. Var är ni? Åh, vänta, va? Jag gick in i skåp, what the fuck? Jag med! Värsa! Jag kan se ditt ansikte! Oh shit! Vänta, Alex, gå in! Ja, alltså det betyder att vi måste gömma oss, eller? Ja, förmodligen. Det ser ut som Outlast Mechanics. Okej, så fort något spooky. Men vi måste kunna komma ihåg vägen hit. Jag måste ändra sig. Person, automat. Tre stycken här. Nu är det bara 5 timmar innan det blir ljus. Oj! Survivor Victor, okej. Yay! Yes! Fan vad lätt alltså! Det är jävla lätt! Jag bara såg. Och det är vi som har. Jag bara såg i min. Eller är det jag? Fan vad easy game! Jag måste byta skin så man ser vem som är vem. Ändra lite. Jag bytte Tepton först. Fan vad lätt det var. Fan vad mycket lätt jävla spel det är. Så jävla lätt alltså. Jag försökte vad händer nu då? Min är helt bit eller vad fan det är. Ja, jag har också ett så här berg i bakgrunden som regnar det ser ut som. Ja, jag antar att det laddar. Ja, så. Är det så buggar bara spelet? Nej, nu kommer det fast kundvagnen skit på sidan. Ja, hallå, står det på... Ja, det är vi de som ska liksom döda, så slash. Ja. Oh, du kan köpa grejer här. Tracker. Så slash är de som ska... Jag har hört det för... Increased damage resistance. Taunt. Screams. Ja, det står där, vi har 60p står det på sidan, vänster sida. Alltså, random equipment kostar 0. F45, så det finns mycket. Ja, man kan välja random equipment och random ability, så får man, de är gratis. Stifle. Har ni sett det? Det här är ett riktigt spel, om man ska säga, Until Dawn. Man får välja så här, och sen typ, man ska trycka på knappen. Alltså, det är ganska coolt, ni borde kolla in det på YouTube. En gång till, va? Ett Until Dawn, eller? Ja, Until Dawn, det är spelet. Alltså, det är ett riktigt spel. Jag har sett hela det, tror jag. Ja. Jag och Nordi körde så här mördat och inte gjorde det. Hjälp mig, grabbar, jag klättrar på fönstret. Det var sjukt bra, faktiskt. Ja, det är asbra, det. Det var riktigt bra. Är det typ H1Z1 eller något sånt där, eller? Nej, alltså, det står liksom... Until Dawn, eller? Until Dawn. Så att sen får spelaren liksom välja olika... Välja mellan olika konsekvenser liksom, och sen får, ja, sen man ska trycka till knapp och knappar så här typ. Alltså det är rätt coolt, du borde kolla upp det. Helt mörkt, ja, det laddar inte. Ajt, nu kör vi boys. First person boys. Why did I? I'm not alone. Nej, jag är ensam med någon brud. Nej. Jag är någonstans i huset. Nej, varför jag ensam med den här bruden för? What the fuck, Adam, hejdå! Va? Nej, det är bara lag! Vart är ni på riktigt? In i nån... Vänta, kan ni styra eller? Jag vet inte om det finns... Jag är inne i mentalsjukhus. Jag visar nedräkning för mig, så här. Ska vi jaga er eller är ni som ska göra? Jag tror vi ska försöka överleva. Adam, vi har ju fan GoPros på oss. Aha, kill all survivors. Vart är ni? Adam. Där, jag ser, jag är bakom er. Kolla, vi har en GoPro på oss. Selfie! Holy fuck, vänta, bruden här. Brud? Det är en brud här, det är en grill. Hej, bäst senaste. Alex. Hon var här någonstans. Jag lovar. Visst, jag har ju tracker på mig nu. Så
Så nu kommer spöket till mig, eller kommer jag, va? Hur öppnar man dörrar? Alla går ifrån dig. Q. Ja, det är Q, okej. Okay. Oh, en stol. Åh, här är det! Åh, oh, jävlar! Grillen, där är grillen. Det är grill. Vem är det? Ah, det är det Joel? Grill. Ja, det är Joel. Okej. Det är någon diamond girl. Aina, inte den här, boy. Vänta, vem är det som kommer med? Det är jag. Aina. Vi gillar, vi... Oh fuck, jag trodde det var någonting. Det är en box här, det är box, kom. Oh, här är ett stort rum. Oh! Oj, jag nej! Jag trycker på mus så vänta. Fuck, jag hatar när man råkar gå ner i sängen. Jag ska vi göra det, vi har inte gått länge och vi redan här splittar på oss. Ja, jag vet. Vart är ni? Bra, helvete, han kom på min 9! Holy fuck, jag såg inte han! Han kom med Leo, han köpade mig. Mikael! Hallå! Det är jag som är här alltså. Jag som är Joel. Jag och Alex vart ägna, alltså fan. Ja. Man kan spektita, man kan säga Joel springer upp med hela 9. Han backdoor oss, what the fuck? Alltså fan, vi bara woohoo. Var han läskig? Ja, det är Joel! Jävla motherfucker alltså. Jävla, det är Joel som är tjejen, eller hur? Nej! Joel är den där kompisen med lien i handen. Ja, det är han som död. Det är Joel som ska döda oss alltså. Det kommer vi upptäcka snart, tror jag. 4 hours before dawn. Du måste hitta dem. Ditt jävla mentalsjukhus där i CP. Mycket dålig känsla att jag tog den här vägen. Alltså för fan vad creepy att sitta i ett skåp, jag vågar inte. Jaha, okej. Alltså det är riktigt läbbigt också. Det är inte så här gårigt, men det är ju... Jag tror att det liknade så här, vet du, Beyond Two Souls där liksom. Där med att men det är ju, man kan väl bara spela det på PlayStation, eller hur? Ja, precis. Okej, då skett sig för mig. Jaha. Att man själv får interact och ändå så står där själv liksom. Men kolla på YouTube sen, det är fan bra. Det är fan coolt. Ja, får inte göra det. Alltså enda anledningen man har lust att köpa PlayStation 4, det är ju fan för Uncharted alltså. Det ser så jävla grymt ut. Survive. Vem är det som har blont hår här bakom mig? Ja, okej. Okay, vem är det här? Hoppa om. Jag. Han vet såhär, Kenny har såhär ljusblå t-shirt under. Och jag har såhär mörkgrön. Eller såhär... Både jag och Kenny har trackers. Ser du mig? Ja, ljusgrön. Ja, men där, då är det här du, Joel, eller hur? Ja, precis. Jalla, habibi. Hallå, Hallå Mikael. Är det du som är track eller slasher? Nej. Jag vet, det är du eller Kenny? Det här är jag. Men vem fan är slasher? Är det Mikael? Vänta. Joel. Kolla Skype. Hallå, Adam, kolla mig. Kenny, visste du det med tracken? Ja, jag är de med de här glajerna. Jag är broder. Ja. Jag kan se vart slasher har varit. Vänta, du är Joel slashen igen, alltså. Vad fan är det igen? Nej, det är Alex, som att Alex har kollat Skype. Nej, jag är inte det. Kolla Skype. Men jag är inte det på riktigt. Fan är det? Vi såg tjejen precis. Adam! Jag har night vision igång, Adam. Åh, han är nära. Han är jättenära! Han är bakom oss, Adam. Jag vet, jag springer. Släcklampa. Jag springer. Ja, sådär. Din egen lampa, den där är automatiskt. Jag vill vara, det är jättenära. Där är bara campa, det är bara... Hallå Adam, jag hade ju night vision igång så jag såg honom. Ja, varför såg du? Jag sa ju det, han är bakom dig. Ja, men innan jag upptäckte det själv liksom. Ja, det var för att jag kollade bakåt och då såg jag honom. Yeah, nu ska jag berätta för dig en liten säge. Vem är det som är spökerfesten? Är det Diamond Girl? Nej, Diamond Girl var bredvid oss. Okej, då måste det vara den här Spunchild. Spunchy. Spunchy. Bra, är det du Mikael eller? Nej, fan för trött alltså. Ingen slags utan. Vänta, Adam. Jag är helt ensam. Ja, här. Det verkar göra en skog. Så, hur var din dag då? Den började ganska...
Så det är, jag skickar. Har du hört den skrika? Hör den skrika? Så jag ser skärmen ut för mig, Adam. Den är så helt, helt blå, så jag ser överallt. Jag ser aslan på mappen. Hej. What the fuck? Vem är där borta? Nej, nej, what the fuck? Nej, vad? Vad är du? Nej, va? Nej. Vart är ni någonstans? What the fuck var det? Vänta, va? Hej, Adam. What, här är du, åh, Kenny! Adam, håll dig nära mig. Jag säger sen, mig kan du vara skitsäker med. Nej, sluta. Jag ser vart han är, Adam. Kom. Jag såg dig ända där borta från glajerna, kom. Okej, men jag stänger av min lampa. Stod du? Ja, jag har också en avstängd, för jag har ju night vision. Hon ser kvar i där. Det var så dyrt. Är du seriös? Jag följer efter dig, va? Ja. Jävlar, fan. Vem var det som bara poppade upp såhär den jävla tung monstergrejen? Vänta, shh, guys. Vem var den där tunga monstergrejen då? Ja, what the fuck? Vem fan var det? Han bara poppade upp och sen bara satt. Vänta, kan ni? Vänta. Okej, okay, så. Släck. Ducka jag förresten. Men jag tror vi... Ja. Shh. Ja. Okej, då så. Oj, jag ska se. Oj, min tracker. Ja, man kan inte ha night vision och tracker igång samtidigt. Ja, men jag är ju min, så att det känns. Ja. Vem var det som kom in i tältet? Och gå inte nära. Jag menar stugan. Adam, backa! Jag ser honom, jag ser rött streck och det betyder... Ja, men Adam, släck. Då är trackern, då är han... Ja, det är inte så bra att jag säger det när det är du som... Wow. Vem är det som är trackern? Eller vem är det som är monstergrubben? Ja, det är Mikael Spunchy. Är du han med lien eller? Jag är inte slash, nej. Va? Vem är det då? Jag vet inte. Fuck, har ni sett honom? Vem gick in i det här lilla hyllan här? Nej, jag gjorde inte det! Jag är säker på det. Jag lovar mig bara. Jag är fan rädd, alltså jag är bara på riktigt rädd. Alltså. Jag ser din lila grej här, hejsan. Shit, vi... Adam! Hejsan, jag är två stycken på det. Hejsan. Nej, låt mig vara! Nej, låt mig vara! Adam, splittra! Han går in för jävla alltså, din hand ska vara kopplig. Han är jättenära, bara så du vet. Det är inte jag. Nej, jag vet, men han är jättenära. Monster. Åse? Ja, han är skitnära. Du ser, Adam, jag såg ett stort rött rökmål och det är där monstret är. Jag kan se vart han har varit. Vet vi, eller vadå? Du vet du vad vi är, precis. Vem? Jag var med Alex, men du splittrade, så jag. Nej, du var inte med mig. Du har aldrig varit med mig. Hey, Adam is a bit suspicious. Men vem var jag med då? Det är du. Inte mig. Vem tror du? Nej, men jag gick ju bredvid och jag var med. Jag var med jag. Vänta, vad fan är det här för killar? Nej! Åh, oh, jävlar dig. Fuck up, alltså. Krama väggen, eller hitta ett eget. Ska ni sitta i tältet hela dagen? Hoppa in och döda då, Mikael. Du ser precis ut som mig, what the fuck? Hoppa in och döda. Jag tänker springa nästan, vem är vem? What the fuck? Här är jag är på fortfarande. Vem tog kort? Jag har ingen aning. Jag hörde upp svart en. Men gå inte nära tältet med ficklampa på, Åh, här är Kenny! Ja, där ser du vad bra du splittrades. Ja, undrar vem det är som är tracken då. Ja, det kan ju inte vara Kenzie Blade, nej. Åh! Fuck yes! Helvete! Hallå, grabbar, köp en sån här Night Track, eller Night Vision, för fan vad OP de var. Helvete, jag såg ju fan på mils avstånd vart ni var. Alltså, fy fan vad obehagligt, jag håller på att skita ner mig som var. Ja, men alltså, på det jag skakade, när någon bara, man bara, sitter ni där inne? Då bara... Jag följde efter hela tiden. Vem är du? Jag hade ingen aning hur fan han attackerar. Jag tyckte att han har någon attack, jag tyckte alla kroppar. Det jävla monstret, liksom, med så tunga, han bara såhär, typ, så kom in i så bara försvann du. Ja, jag kan klä ut mig till en av er, så jag gjorde det framför dig. Var det du som var i tältet? Ja. Det var så jävla förvirrad. The Thing heter det. Hallå, grabbar. Tryck. Så det var du som var monstret? Ja. Oh my fucking god. Tiden. Jag såg när monstret kom in i tältet så jag fick panik och bara gitta som fan. Och sen när alla kom till tältet, om du ser precis likadant som mig, så jag bara fuck. Sen så här gröna här också under tröjan.
Åh, fan vad jag tror inte den kan attackera eller någonting. Okej, vad skulle man köpa sa du? Tracker eller nej? Night vision. Det var skitbra. Night vision goggles. Vänta, jag köpte ju tracker nu. Köp både, jag har både night vision och tracker. Åh jävlar. Jag kan inte köpa night vision. Nej, vi fortsätter köra first person. Jag tycker fucking inte fucking fuck. Jag hatar den där typ tjejen som skrattade på såhär i bakgrunden alltså. Ja men det kan man ju ändra, det är man själv som gör det. Nej alltså, nej, det är en tjej, jag är man. Jag skriker. Det bästa var när tjejen dog, det är världens manligaste jävla skrik. Ja men det bestämmer man ju vad man vill ha, om man vill ha kill eller tjejröst. Det gör ni ju där i början, på kund, eller på i väskan. Men du automatiskt tjejskriker. Oj. Survive. Survive. Track. Tan. Fan är ni? Alltså jag gitter, jag tänker inte hålla mig i närheten utan jag Adam är jag. Ja, jag har spanat själtrön och vet tull typ. Ja, någon sätter på night vision här. Okej, ska ju bara chilla här. Typ. Jag fattar inte, jag hörde typ hur långt ifrån som helst när någon tog kort eller så. Jag bara hörde bara. Typ. Ja, jag vet inte fan. Plockar du upp de jävla boxarna? Hur plockar man upp de här boxarna? Åh, ska vi sätta... Ska vi sätta... Stäng av den här jävla tracker då. Men jag hörde någon mycket. Åh, jävlar! Okej, ska vi... Om vi dör kommer jag skita ner mig så jävla mycket. Alltså jag pallar inte av jumpscares på riktigt. Jag pallar inte med att mitt hjärta, jag orkar inte. Jag kommer dö i hjärtinfarkt alltså på riktigt. Du åker inte. Nej men jag är helt själv i mörkret. Jag vågar inte sätta på mig lantern ifall någon jävel ser mig. Han är vad heter han? Vad? Vad? Det är han. Vad där? Hey, the thing. Det är den jag var. Oj. Staty. Ingen staty. Nej. Dog du? Var där? Jag springer. Jag springer bakom. Eller lever du? Ja, jag är bakom. Fan är ni? Jag är vid båten. Vilken jävla båt? Jag är vid ett jävla random tält. Nej, men vi är en hangar är vi. Vad fan är en hangar? Jag kan inte, jag är byggare. Det är där båten kommer och fucking kommer. Jaha. Hamn. Det var sista vettet. Det är en hangar också, eller? Container, vad för det? Kom upp och hitta huvud och chilla. Fuck det! Jag menar jävla engelska team. Är det diamond? Jag tänker inte att du reda på det. Det är jävla lådor man går runt och hittar också. Ja. Det är inte diamond, vänta, det är Alex som är det. Det är Alex som är monster. Ja, hejsan, hejdå. Åh oh, nej. Jag vill inte, hejdå. Två stycken. Jag får ner. Åh, så jämställd här. Men det kommer bli upptäckt så jävla fort. Kan du ens attackera? Åh, jag är så jävla nu. Fan, creepy om någon bara såhär, vet, gå upp till skåpet såhär. Ja, ni är nära, jag tänker springa. Jag bär på mig. Och då är ni jättenära, ni är jättenära. Nej, bakom! Bakom! Nej, ja, det är du. Det är någon där borta. Det är en monster typ bara. Det står någon på din rygg.
73 någonting. Nej, istället en ny pair of panty. Men så du kommer här framme. Är de här? Ja, de dog eller? Nej, jag lever. Jag ramlade, han stod lite på mig. Någon är nära. Ja, är de. Där är de. Oj. Hallå. Bakom mig. Så jävla mörkt. Ni kommer aldrig hitta mig. Ni kommer aldrig få tag i mig. Ni kommer aldrig få tag i mig. Ni har jagat mig och ni kommer aldrig få tag i mig. Tack för att du har räddat mig. Du räddar mig. Jag går tillbaka till nya grabbar nu. What the fuck are you guys? Ni kommer aldrig hitta... Någon är nära mig. Någon är nära mig med sin jävla ficklampa. Vem var det som tände och släckte sin ficklampa just nu? Men det var? Någon tände och släckte sin jävla lantern precis vid mig. Spooky. Get the fuck away from me, boy. Hallå, är ni vid båten eller? Jag står där och gömmer mig i någon jävla container. Jag står i en låda. I en låda. Jag har gömt mig bakom en container. Ni kommer hitta mig. Så vad gör de ens? Ja, det är ju som ska hitta oss ju. Jag kommer aldrig få tag i mig. Ja. Nej, alltså, jag är inte monster. Ja, är du där? Nej, jag är helt vanlig. Men jag träffar på Diamond. Då måste du vara Diamond här. Mm. Nej, jag träffar på henne ju. Jag bara skrev så där i chatten bara för jävlas. Det är han Spunchy som är... Nej, det är inte jag. Jag blir förhöljd av änglar nu. Vad vinner ha. The fuck? What? Du är ingen som är det. Ingen är det. Det är inte jag. De gjorde ingenting, de gick framför mig men de attackerade. Nej, änglarna nästan verkar inte så göra någonting. Men vad fan var det? Vem var det? Jag vet inte. Så var det ingen som var? Men det var bara, alltså var det bottar som var änglar alltså? Jag tror det. Aha. Wow. Men är det inte de från typ Doctor Who som man bara, de rör sig bara när man inte kollar på dem typ? Dra dem, jag hittade aldrig honom. Jag gömde mig in i den här skåpen i alla fall. Alltså det var så här, du vet, det var en container. Naked Party Adam. Det var en container som stod precis bredvid en vägg. Alltså det fanns ett lite mellanrum. Så jag hoppade och crouchade och då fastnade jag mellan väggen och containern. Så jag kunde bara se alltså sidan utav containern såhär. Det var då jag såg att någon tände sin jävla fick. Så jag bara, vem fan är det där? Var det mellan två stycken? Två containers och två påran eller någonting. Ja, ja. Det var där jag var. Aha, okej. Okay. Jag hoppade upp dit och ramlade ner direkt och då du märkte det, boys. jag kan inte köpa några items. Kan ni köpa en sån här upgrade? Nej, jag kan inte göra det på riktigt. Jag kör bara. Så du klickar ett tag och så väntar du ett tag så här kommer du upp sen. Okej, okej. Det är så långt delay typ så. Ni kommer all the time, man. Point plus, vänta, va? Den drog poäng. Ja, den drog för mig också nu. Ja. Jag har fortfarande inte fått min jävla night vision som jag sitter och spammar. Yeah. Men det kommer aldrig få tag i mig. Inte heller. Kör hörna hans vässa knivar. Kan inte jag få vara monster? Det är ju något som vässa knivarna på riktigt då. Så jag slipper skita ner mig varenda jävla gång. Det är kocken bara. Nej. Ge mig AK-47 alltså. Det är Swedish chef. Swedish mealtime. Jag tror jag. Ja, Diamond slasher. Jag är säker på det. Jag hörde piper, men jag antar jag överlever. Ja, det är våran tracker av den bara. Ja, precis. Jag kan inte se ett piper, survive the night. Yes! Nej, det är... Guys, det är Joel som är. Du aktiverar man night vision goggles. Ja, jag är här just som hoppar. Ja, vem är det som aktiverar night vision goggles? Eller hur aktiverar man, menar? Aha, Adam. Jag är. Jag är inte. De kan konfirma att jag är här. Ja, okej. Fuck this shit, I'm out. Ja, är det... nu är det Alien. Vi är fan på Alien. Get the fuck up. Jag antar att det är Alien. Ja. Ja, för mig. Nej, ja. Vänta, alltså... Ja, det ser jag just nu. Kan den som jagar oss, kan han se om man har night vision på? Ja, det är Alien. Hallå. Vad är det för musik? Satt du i vägen? Vad är det för jävla musik? Ja, det är alien, jag blir jagad. Men så vart det dags nästan, what the fuck?
my fucking god! Han är kom Alex. Åh oh, herregud! Vänta, vi går tillbaka till vi börjar spana. Ja. Det här var det läskigaste jag varit med om. Skämtar du? Efter vad jag precis hörde, I ain't going back, nigga. Alex, hörde du också? I ain't going back, I ain't going back, bro. Hörde ni också om de där knivarna som vässades i musiken? Ja. Känns som de har stor bilbåda och han bara gömmer bakom lådorna. Oh, what? Bro, what the fuck is this shit, man? En låda slog ner mig i marken, jag vet fan vad som händer. Hallå guys, vad är ni? Vad är ni? Legit. Vi är spanade. Åh, oh, fuck! Jag hör hans knivar hela tiden. Det här var inte en alien. Det här var fan Jack the Ripper, alltså. Det här var fan Jack the Ripper. Jag hörde han... Ja, just det, det är också på det. Jag hörde han hugga ihjäl två av mina kompisar precis. I'm fucking out. Dog ni båda? Det är fan Mikael som är det. Jag var ju förra gången nästan. Hej Adam, yes! Han var ljuger. Kom Adam. Jag nej. Alltså fan, det var skitläskigt, jag hör de där knivljuden hela tiden. Jag träffade Joel Kenneth, sen högde han ihjäl dem så jag bara lämnade dem. Du träffade mig? Inte... Så Joel är... Joel var där också. Han är nära. Han är jättenära. Han är bakom dig! Han är bakom dig! Hej, lite herret. Ja, du bara hör han bästa kniven bakom dig. Jag lovar. Jag springer. Är det bara jag kvar? Ja, jag tror inte. Nej, snälla, vad är det va? Run, you fool! You can't hide forever! I don't see what... Du måste hitta Diamond Girl. Vart fan... Eller sitta om mig. Okej, okay, jag... Du har ett öga som lyser, what the fuck? Come out to play. Ooh, jag tyckte jag såg Adam där borta. Adam. Come out. Nej, det tror jag du tar fel. Come out, little boy. Nej, det är low people. Jag fastnade i taket. Han sitter på det taket. Oh my god, sick juice. Skär av hans pingvinarm. Han gör ingenting, han bara kollar på dig. VM-ar. Det här är ju roligare. Du har 3 timmar på att döda honom. Alltså jag gillar när man späckar, Mikael, så ser man Adam och han bara hoppar och panik bara. Det är din kappa, är väldigt swag. Hallå, Adam, Mikael, han är borta, han är inte bakom dig längre. Jag såg på ett YouTube-klipp nu på det här. Det här är lite buggat, på YouTube-klippet vi kommer fram till tips som man kör. Men den ska ju pipa bara om han är nära. Ja men den är väldigt broken nu Adam. Den är fan trasig, du har varit nära honom hela tiden. Den svävar. Det är Adams gravsten. Nej, det är min, det var där du hackade igen mig. Jag springer hit och låtsas att han inte är bakom mig. Han är död, kan du inte ta bort det nu ändå så. Jaha, Micke, du har Night Vision, eller? Nej. Mm. Alltså, ja, det har ju vi. Ja. Ni har väl cool. Köpt det? Jo. Nej, men alltså, nu när vi späckar dig. Mm, ser ni vitt, eller? Nej, vi ser grönt. Ja, exakt, vi ser grönt så här. Night Vision mode. Mm. Direkt från näsa. Ja, direkt från näsa. Kerstin! Du är svinbra. Varför blir han i musiken ibland? Det är för att du listar. Det är när jag aktiverar min rage. Ja, du blir snabb, eller? Yes. As fuck, bro. Det är bara som lever. Där! Han var ju där! Bak, Mikael! Ja, men det spelar ingen roll. Nu! Höger! Nej, men låt mig vara! Till vänster! Han var där! Va? Rakt fram där inne! Där, rakt in där. Nej, men ställa låt mig bara! Ställa det där inne, rakt fram, längs korridoren. Det är så jävla äcklig, kan det? Men det är kul att se dig springa och panik. Nu får du gissa vilket håll själv dock. Adam, du har en timme på dig, kom igen.
Jag vann vart en till. Han är jättenöjd. What the fuck? Nej, men jag är jättenöjd. Jag dödade den där. Jag kan inte, den har brukat sig så jag kan inte attackera. Kolla Adam, jag bara flackar. Tror att jag förnätar till den. Jag vill inte bara, ja! Ja, det var kul, jag kunde inte attackera längre. Ja, jag ska, jag ska. Vad var det pingvinben för, jävla mittfoster? Ja, den är pingvinmannen. Vi tar lite bläcksprut på det. Fuck, det där? Oj, vad är det? Snälla, låt mig vara mördan. Bläckesprutte? Vem är som blir mördan nu då? Bläckesprutte? Ja, för fan får jag aldrig, vara mördan? Ja, det är så dålig roleplay. Det är Adam som är. Jävla dålig, så jävla. Jag får aldrig bli mördaren.